Jag tycker att man får uttrycka sina åsikter för att få något problem och sånt. Ja, de slänger massa elaka kommentarer på en och man känner sig kränkt och otrygg. Man blir mobbad och retad och det känns inte bra. Alltså om man utsätts för någonting som man känner obehag eller smärta eller man känner sig ledsen inför. Kalla någon för massa fula saker och svordomar och sånt, det är ingenting som jag tycker är bra. Det är ju väldigt olika hur mycket man tål av sånt här språk, det är det mesta språket jag är ute efter. Ifall någon lärare låter inte ens svara på en lektion eller sånt. När man kallar en för hora och såna grejer, det tycker jag absolut inte. Kränka någon, det kan ju vara, jag menar inte att kränka, men det tolkades så. Och då får man ju be om ursäkt såklart. När man arbetar med en uppgift och jag har sagt en bra grej, så bara, ja, vitsar de bort det. Det säger inte vad jag säger. Ja, det är klart. Och jag vill lära för jag var då i skolan. Det kan man väl säga att man har blivit, ja. Ja, faktiskt en gång så var det en kille som tafsade. Och det var inte alls så kul. Hon brukar snacka mamma snack med kompisar och sånt. De blir ledsna ibland. Alltså det är först som ett skämt. Sen det är inte meningen att man ska bli ledsen typ. Sen får man ju dåligt samvete, säg förlåt. Tonen mellan er elever tror jag är hårdare än den var när jag gick där. Mm. Det har blivit ett tuffare klimat på skolorna. Det är allt fler barn som mår dåligt och begår brott i unga åldrar. Jag ser det till största delen som ett föräldraransvar. Jobba mycket mer än diskutera. Vi kanske borde ha temadagar kring det. Rollspel kan vara ganska bra. Vad kan vi göra mer? Ja, prata om det, diskutera, få alla att förstå hur det känns att bli kränkt. Jag vet faktiskt om det. Vi får ta ett snack med lärarna. Alltså, det får bli lite strängare regler eftersom det händer inte så mycket. Så ja. Ja, lyssna på vad andra personer säger. Man kan bara ändra på sig själv. Alla ska hjälpa till i detta. Föräldrar, social, polis, skola, bekanta. Vuxna till och med som kanske inte känner personen som kränker i fråga. Hade varit det idealsamhället att alla människor, även elever, även unga människor, tar ett ansvar i detta för att lösa problemet. Lärarna måste lösa sig till bättre och skaffa mer respekt. Ja. Och plus, eleverna måste ju också ändra på sig. Jo. Man måste själv ändra på sig. Tömt med allt. Plugghäst. Stil. Allt.